Suspensior här också? Jajamän. Det är inte ishockey. Nej, men man är ju rädd om kronjuvelerna. Ett skott mellan benen kan ju ta ganska rejält. Vad har du för position i laget? Målvakt. Ja, då måste du ha en sån där. Exakt. Tobias Boman pressas till det yttersta. Bollarna kommer liksom i en hagelsvärm. Trots svårigheterna gillar han att vara just handbollsmålvakt. Man har kanske inte riktigt oddsen på sin sida, men man har ju allt att vinna istället. Det är skytten som allting att förlora och kan känna pressen. Medan man som målvakt inte har någon press alls på sig. Det är ingen som förväntar att man ska rädda straffen. Den värsta sporten att vara målvakt i, det måste ju vara handboll. Ja, bandy då. Stå där i sina, med sina små tunna handskar och... Jag trivs bra som handbollsmålare, så jag tycker det funkar perfekt. Den man förlorar vinner en annan. Så
vännen som du har kär. Han kom om våren som en vårvind. Min kärlek fick han och allt han tog. Men så kom hösten och den kärlek han svor var evig bara dog. Sånt är livet, sånt är livet. Så lyckan falsk.